Mattias Henius står här på ett höstfint rå och tittar ut över havet. På andra sidan så har jag Rå Södra förskola och jag har också Fredrik Hjort, fastighetsdirektör i Helsingborgs stad, med mig. Och tänkte fråga dig, Fredrik, det är ju så att Helsingborgs stad ska ta emot ett pris här för den här skolan. Och vad är det egentligen vi får pris för? Vi får regionens arkitekturpris 2014. Och då får Rå Södra förskola. De lyfter fram spännande projekt som genomförts under året. Brukar liksom ni alltid bygga sådana här spännande hus, eller är det här ett undantag? Ja, för det mesta bygger vi brukshus. Vi är måna om att hålla i pengarna. Men ibland är det kul att få spänna bågen. Och i den här unika miljön så fick vi bygga någonting som stack ut lite grann. Jag förtydligar det lite grann. Det här är då ett speciellt hus i en speciell miljö. Var det liksom en förutsättning att det skulle se ut så här för att man skulle få bygga? Ja, vi började inte i den änden. Vi förstod ju att skulle vi få bygga här så var vi tvungna att skapa någonting som tillförde ett mer värde. Så tillsammans med ett gäng arkitekter så hade vi parallella uppdrag. Och det var en arkitekt som heter Dorte Mandrup. Det var det vassaste förslaget och det har vi sen fått genomföra tillsammans med henne. Det här priset då vi får, hur mycket pengar är priset? Ja, det är på 50 000 kronor och vi delar den med arkitekten. Byggherren och arkitekten delar lika. Mm. Men du, jag tänker på när man då bygger hus, vad är det man, vilka parametrar brukar man titta på då? Om man tittar på de flesta hus som Helsingborgs stad har byggt i stan. Huset ska ju i första hand vara en resurs i verksamheten. Ja. Att kunna driva en bra förskola eller skola eller vad det handlar om. Så vi måste ju uppnå alla de grundläggande kvaliteterna. Och sen ibland så får man sticka ut. Och här fick vi då chans att tänja på projektet och göra det spännande. Och det är klart att kostar det lite mer. Och det kan vi inte göra varje gång. Men någon gång in emellan så är det väldigt roligt och nyttigt att få spänna vågen. Så man kan se lite som en bredd mellan så här hus som är väldigt praktiskt, som funkar bra och hus som också sticker ut och lite vackra och speciella. Och skapar mervärde i unika miljöer i stan. Är det här första gången som Helsingborgs stad får ett sånt här pris? Det vet jag faktiskt inte. Jag har inte varit med så länge. Så att under min tid är det första gången. Ja. Kort fråga då avslutningsvis. Vad ska ni göra med prispengar? Ja, vad arkitekten gör vet jag inte. Nej. Men vi på kärnfastighet och vi ska troligen göra en studieresa med hela förvaltningen för vår del av priset. Tack så mycket till dig, Fredrik, och tack så mycket till er. Hej, vad heter du? Lara. Ja. Går du här på skolan? Tycker du om den? Hur gammal är du? Fem. Okej. Okay. Vad tycker du bäst på förskolan då? Allt. Allt är bäst. Så, tycker du att den är fin? Okej. Okay. Tycker du om kompisarna? Tycker du om fröknarna? Jättebra. Tack ska du ha. Vad tycker ni om förskolan? Var den bra?